Hallå podden och välkomna till Prestera Mera avsnitt 48. Ja. Och hur är, vi har varit ute och myst i helgen. Ja, det får jag säga. Är det någon här som lyssnar som också var och pratade med oss på SM i Sollentuna? Så tack för snacket. Ja, det var jättetrevligt. SM i alla konditionsidrotter är ju väldigt bias till att jag älskar dem. För att det är SM? Eller för att... Nej, för att det är så mycket... Alltså det är så mycket fokuserade... Alltså ta till exempel Ironman. Mm. Ironman, så är det folk med förväntningar, med mål, och man liksom har hållit på. Alltså det finns många delmål längs med året. Så. Men när det kommer till de här... Alltså för en elitlöpare SM så är det alltid lite så här kittlande mål. Mm. Man har sina planer med liksom att vad man ska lyckas och prestera. Och, ja, men du vet, det är en skön atmosfär. Ironman lika så liksom. Allihopa så här, men träningen gått bra eller så har den gått dåligt. Men de är fortfarande liksom taggade för att vara där. Möter sällan en deppig människa liksom vid en tävling. Nej, det roligaste och svåraste med idrottare på den här nivån är att man kan inte så här småsnacka lite löst med dem, för de är så fokuserade. Ja, det är ju... det är så här, man går in i deras tält, vi dundrar in i Hässelbys tält och jag var i alla möjliga föreningars tält så där, och sa tjena tjenixen och presenterade mig själv. Alltså det är ju fokus, det är massage, det är snacka millimeter, snacka löpsteg, titta på spikarna i skorna. Det är fokus då och nu. Mm, precis. Och så är det ganska många så här söta troll också. De trollar varandra lite grann där liksom. Så bara, nej, vi har aldrig tagit honom liksom. Jag gillar troll. Men idag ska vi inte trolla. Nej, vi ska snacka om fettförbrännande tillskott. Lätt lite som Aftonbladet 2.0 här nu, men tillskott som faktiskt kan öka din fettoxidation på ett eller annat vis. Ja. Oh. Inte så mycket svårare än så. Och där sitter du med kaffet i näven. Ja, precis. Här är ett av dem. Ja, och nästa vecka ska vi prata om... Nej, jag bara skojar. Det här är ju... Alltså, nej, koffeinet i kaffe... Kaffe går ju som livsmedel, ja. Tror jag. Nej. Eller så går det som tillskott. Ja, det där är en jävla gråzon. Ja. Alltså, livets dryck är ju för all del. Men i och med att det inte tillför energi så går det inte som livsmedel. Utan måste gå som... alltså koffein går ju som tillskott. Ja, rent koffein, men, ja. Men drycken kaffe går ju som, inte som livsmedel, det går väl som... Men vatten går inte som kosttillskott, det går ju som dryck. Bars går som livsmedel. Ja, precis. Sportdryck, livsmedel. Ja. D-vitamin, kosttillskott. Ja. PVO-er är något mellanland och går som kosttillskott. Ja, men det är kosttillskott, för det primära syftet är inte till för energi. Utan Nej. Det är att liksom ha någon form av stimulant, öka fettförbränning och liknande. Så att det blir ju, i Livsmedelsverkets, heter det regi, så är det... Koffein i kosttillskott. Ja. Då dricker jag en kopp kosttillskott här just nu. Så ni vet, ni är svarta guldet, ni är riktiga kosttillskott. Men vi får prestera mer i alla fall. Vi presenterar oss snabbt varje avsnitt. Jag är Tommy, ena ändan. Mm. Och Simon heter jag. Ja. Två biomedicinare från Halmstad universitet. Eller inte född och uppvuxen där, men det var där vi utbildade oss till det. Mm. Och driver nu då, ja, prestera mer i din utbildningsplattform inom uthållighetsidrott, hur man kan... tips och tricks för att prestera lite bättre. För att göra det bästa möjliga utav en situation. Mm. Inför varje tävling eller träning. Mm. Och vi har ju nu under nästan ett år släppt en artikel i veckan. Som vi också gör en podcast på. Ja. Och de allra flesta försöker vi att tänka så här. Att, men här är, podden heter Prestera Mera. Hur kan vi prestera mera med X eller Y? Och det kan låta lite grann som att vi hela tiden letar efter lite genvägar. Och... ja, på vissa sätt kanske. Men vi försöker, vi håller oss över ytan genom att verkligen ta det som fungerar. Eller i alla fall är så teoretiskt möjligt till att fungera som bara möjligen. Mm. För alltså, i takt med att forskningen blir tydligare. Många saker så kan vi ta meta-analyser och stora reviews på saker och ting. Så gör vi det. Och de som bara är fåtal människor studerade på, till exempel som vi kommer i den här artikeln, så är vi aktsamma och säga att det har en funktion, ja, eller en effekt. Då blir det med att vi lyfter informationen här, men ger inga tydliga råd. Nej, precis. Och det är också kunskap. Alltså att en vetenskaplig studie kan också komma fram till att det här inte funkar. Eller till att det inte har effekt alls. Och det är, i forskningen det är ju inte det resultat. Dåligt. Nej, det är ett resultat så gott som något annat. Jajamän. Och det, är, alltså, det hyllas verkligen där, men på Aftonbladet så är det inte lika porrigt. Nej. Så, de har annat att skriva om. Ja, så är det. Så är det. Så idag i alla fall, vad kan öka din fettförbränning? Och lite bakgrund,
Alltså har vi inte pratat om detta? Liksom? Jo, det har vi tidigare, men snabbt och enkelt förklarat så är ju liksom att fett är ju hjälpbränsle under all idrottsaktivitet. Mm. Ju lugnare det är, desto mer viktigt blir fettet, och ju långsammare eller ju snabbare du springer eller ju högre pulsen är, så desto mer avgörande är mängden glykogen och glukos. Och att då, men fettet försvinner ju aldrig som ett bränsle. Det är alltid med, i princip upp till nästan maxsprint. Där har du liksom kanske 99,1% fett. Grejen vad du vill göra är att du vill få med dig fettet högre upp i pulsregistret. Så du kan ligga på kanske 70-80% av maxpuls och ändå kunna använda en stor andel fett. För att på det viset sparar du på glykogen. Man skulle egentligen kunna koppla detta lite grann som mjölksyra på ett sätt. Att liksom du förbränner ju, vi producerar hela tiden laktat via anaeroba processer. Men i och med att vi har så pass långt kvar till, alltså tröskeln om man skulle benämna den så, så är det ingenting som påverkar oss, utan vi hela tiden gör om laktatet till glukos igen, och sen så, ja, det är ett väldigt transporterbart substrat, energisubstrat i vår kropp. Summerat är ju att kroppen hinner med det mesta i lugn och moderat takt sådär, så länge du inte anstränger den. När har vi som bäst fettförbränning? När vi sover. Det är ju ganska relevant. Jo, men det har vi ju. Ja, men relativt, ja, men inte i absoluta tal. Nej, det är sant. Nej. I absoluta tal, när har man det då? I snitt? Ja, ungefär runt 60-65% av max, VO2 max. Och för dig som har en puls på 190 maxpuls, så innebär det? Ja, kanske runt 150 där. Lite lägre skulle jag säga. Nej, lite lägre. 100 av 145 absolut, kanske. 140 där någonstans. Ja. Där någonstans är nog mitt fat max. Du kan bränna så många gram fett som möjligt varje minut. Mm. Däremot när du sover så bränner du i princip 95% fett. Mm. Men det betyder ju inte att du går ner i vikt av att sova. Det har vi tagit upp innan. Så i absoluta tal, mest fettförbränning vid runt 60-65% av VO2 max. Mm. Sen är ju faktiskt sömn bra för att det minskar ju hunger. Sant. Ja, så det kan ju faktiskt gå ner i vikt av att sova. Nej. Nu ska vi i alla fall, nu ska vi prata lite grann om vad, om vi skulle ha ett tillskott för att faktiskt öka fettförbränning. Vad vi pratar om då är ju att faktiskt kanske skjuta på kurvan hur långt upp i registret fett kan förbrännas effektivt. Mm. För det är en av de här grejerna. För vid lågintensivt arbete så är det ju optimerat utav att vi har så pass mycket syre till godo och kroppen är väldigt bra på att metabolisera fett. Ja. Så tillskott, alla med, gå igenom tillskotten. Det är en review, eller en review vi går igenom, som heter Nutrition Supplements to Stimulate Lipolysis. Och det är ju fettnedbrytning då. Oh. Eller fettförbränning. Kan vi ta det på aftonbladiska? Ja. A review in relation to endurance exercise capacity. Den kom nu från i år då. Mm. Och de har gått igenom forskningen på, jag tror det är 10 olika tillskott. Som är koffein, grönt te, eller grönt teextrakt. Karnitin, eller L-karnitin. Det finns L och R, men det spelar ingen roll. Karnitin. Garcina gambogia. Hydroxycitronsyra, capsaicin, ginseng, taurin, silkespeptider och octakosanol. Jag kan säga att 3 stycken där har jag aldrig hört talas om. Nej, octakosanol. Och vad är hydroxycitronsyra? Ja. Det började vi inte veta. Vi läste ju reviewen förvisso, men det här visar ju också lite på att forskningen testar så sjukt mycket saker och vi dyker ner i ganska mycket. Men det är fortfarande mycket vi inte har koll på. Ja, herregud. Alltså silkespeptider har jag hört talas om det någon gång innan. Jag har hört ordet. Mm. Och det har förmodligen fastnat bara för att det ser så, eller låter konstigt. Mm. Men mer än så, nej, ingen aning. Nej. Men i alla fall, vad den här reviewen gjorde, den tittar ju på alla de här olika extrakten, eller ämnena. Och en sak som du har tittat lite extra på, det är ju den här vilka studier är faktiskt på människor? Ja. För det är ju väldigt ofta så att man börjar på, ja, men till exempel möss. Och även ifall de har väldigt, väldigt lika, alltså du kan dra väldigt många samband, så ska man är man lite försiktig på vad som funkar och inte funkar. Nog om det. Ja, så att i studien så varje tillskott har de ju i princip kollat på några musstudier, några människostudier, och då liksom när de, när människor springer och inte bara möss som springer i ett hjul. Ja, precis. Lätt nu. Eller vi kan ta den sen förresten. Det är roligare att gå in på direkt på resultatet. Ska vi göra? Ja, koffein på en gång kanske.
Jag tror det. Koffein är nämligen först ut på listan och det är för att det är mest evidens bakom den. Ingen tvekar om saken. Ja. Det var ju förra veckan. Nej, förra veckan pratade om koffein. Japp. Ja. Och du som inte lyssnar på det, lyssna på den igen. Ja, jag tror det är typ 2 veckor tillbaka. Avsnitt 46 eller något sånt. Eller 45. Skitsamma. En av de här grejerna med koffein är ju att det helt enkelt det ökar din kroppsförmåga att använda fett. Det stimulerar lite adrenalinpåslag. Adrenalin frisätter fettsyror från lagrade depåer. Och så de är tillgängliga för kroppen att använda som energi. Och sen gör ett helt andra, helt hög med andra saker också. Mm. Men sen 78 då, det var då en av de första studierna på det här gjordes. Och det var lite kul för det var typ bara 90 minuter och de cyklade i... De skulle cykla till max, alltså till som väggade. Och ena gruppen pallade i 75 minuter och andra gruppen pallade i 90 minuter. Det är en ganska stor diff här då. Och vad roliga var att de här som fick koffein i sig, 330 milligram i det här fallet, de brände 1,3 gram fett per minut, medan de andra brände 0,75. Och det är ganska så mycket verkligen i 80% av VO2. Alltså ja, 88% av maxpuls. Det är jättemycket. Men om vi tittar på den här studien lite snabbt, bara för att gå in. Var inte den här också randomiserad så att de är i sin egen kontrollgrupp? Kommer du ihåg det? 2 females and 7 males exercise until exhaustion on a bicycle. Nu ska vi se. Ja, för mig detta. Ja. Det hade inte jag för mig, men... Nej. Nej, jag tror inte det var det. Nej. De delade in dem i 2 grupper. Ja. Då var det inte så, för att annars hade det varit ännu roligare. För att om det är så pass hög så hade jag ju dratt för att 1,3 gram per minut versus 0,75. Det är ju nästan en dubbling alltså. Ja, men de här siffrorna, nu är det roliga. Varför får du inte de här siffrorna i dagsläget? Ja. 78 fick man de här siffrorna. Mm. Och det kanske visade på att ja, men du bränner mer fett med koffein. Men jag skulle inte ta att skillnaden faktiskt är 40% mer fettförbränning. Nej, det är galet alltså. Om du tar en 4 koppar kaffe. Nej. Det är... forskning behöver inte vara sämre förr, utan men de kanske hade ett annat sätt att mäta som inte går att jämföra med nuvarande studier. Mm. Som hade mer felkällor. Don't know. Men hur som helst, 2-13 milligram koffein per kilo kroppsvikt är ju det som har undersökts. Och någonstans i vår tidiga artikel pratade vi om att mellan 3-6 milligram per kilo kroppsvikt, där är ett bra fönster att ligga. Mm. Och mycket där då, utöver att just det, adrenalinet kommer och du blir pigg och du frisätter mer fett och allt det där sker, så är det här också en grej som gör att du faktiskt presterar bättre, att du får med dig fettförbränningen högre upp i registret. Du sparar på glykogenet och orkar förmodligen längre. Det är väldigt, väldigt, väldigt enkelt, väldigt basic. Mm. Och det här är väl kanske det minst sexiga tillskottet skulle jag säga. Det är inget nytt, nej, det är inget revolutionerande. Ja, nej, du menar så. Nej, det är sant. Det är verkligen inte. Utan men däremot, alltså, det är det som är, det är det som funkar. Ja. Så kan man säga. Och det är inte alltid det är sexigt. Nej. Jag tror inte prestera mer är känt för att vara den här sexiga podcasten. Jo, men det tycker jag. Alltså? Ja, nu är jag jäkla. Nu håller jag inte. Nu ska jag försöka hålla emot dig här nu länge. För att jag tycker den är riktigt på dig. Ska jag klä mig? Ja, visst. Undrar hur många av ni som lyssnar här nu kommer kolla på YouTube om jag säger att jag klär mig? Jag kan faktiskt mäta det. Kan jag se visningar? Ja. Tappar vi till lyssnare så är det ditt fel. Mm. Men nästa tillskott, grön te. Ja. För koffein är ju nästan en no-brainer. Men grön te är ju lite spännande. Mm. För där har vi ju en utav dessa i listan här ovanför. Och det var ganska mycket utav de här polyfenolerna. Ja, och alltså grön te består av en massa grönsaker. Nej, men ni gör lite. Men det består till 35% ungefär av olika polyfenoler. Och ska bli bioaktiva föreningar. Mm. Det spelar ingen större roll vad det är egentligen. Men polyfenoler kan vara typ det är så här samlingsnamn för massa olika små biologiska substanser. Mm. En av de här då, som det är väldigt mycket av i grön te, kallas katekiner. Och det är det här då som verkar vara den aktiva ingrediensen som gör att eventuellt då ökar våran fettförbränning. Mm. Och de här då katekinerna, det är de som när de kommer in i kroppen, de omsätts, de tas upp, de startar en liten kaskad utav signaler så att vår kropp frisätter lite mer hormoner och enzymer.
Och de här hormonerna och enzymerna då i sin tur hjälper oss att bränna fett eller att använda fett som energi. Så det är väldigt så basic. Vi tillför någonting i livsmedel som te som har en aktiv substans som startar upp en annan fysiologisk process i kroppen som i sin tur gör att lite mer fett kan användas. Mm. Så det är ganska en basic cirkel på det viset. Vart får man tag i polyfenol? Alltså i katekina, alltså hur tills, alltså ja, får du i dig hur mycket var det nu? 890 milligram polyfenoler. Var det då katekiner som Jake Drupp administrerade deltagarna till? Nej, de hade ju inte spesat exakt hur mycket katekiner det var i. Nej, utan det var polyfenoler överlag. Ah, okay. De fick ju grönt te-kapslar för att standardisera att det var 890 milligram polyfenoler. Ja. Och sen hur mycket katekiner det är just där i, det är en annan femma. Okay. Här. Och för det som vill veta vad man hittar där då, utöver i grönt te, så säger Wikipedia att det finns i grönt te. Det kanske är grönt te som gäller då. Det känns ju lite... Alltså det, ja, det är ändå spännande, grönt te. Men den är ju lite... hur får man i sig... Alltså jag själv som inte har läst den här liksom. Hur får du i sig... Får du i dig 890 gram? Ja, det var ganska mycket. Nu ska vi se här. Jag ska bara... ska du, alltså är det liksom Lipton Ica? Mm, ja, så alltså är det allt grönt te i princip. Ja, ja, precis. Men hur vet du då att du får det i sig 890? Ja, det stod att det var i en viss mängd. Nu ska vi inte tvinga alla till att läsa de här studierna, så då kan vi ju presentera resultaten. Mm. Det är ju kapslar de får. Det är kapslar, liksom. Ja. Och det är ju en grams kapslar då här. Så de fick ju 3 gram som innehöll 890 milligram polyfenoler. Ja, just det. Om det var i den här som det stod. Nu kommer du med en sån här spännande fråga som jag ska försöka få fram svar på. Mm. Ja, annars så, alltså, jag själv tyckte liksom, visst det är siffran var spännande, men vad betyder det i praktiken? Mm. Hade jag nog som nyfiken atlet tyckte det var spännande. Ge mig den här faktiska siffran. Hur många gram te måste jag ha i mitt vatten? Ja, men precis. Och hur länge måste tepåsen sitta där liksom och ska man hälla på vatten flera gånger för att det blir kallt? Jag tror inte det var ingenting som den här reviewen gick igenom. Nej. Det är väl nackdelen med typ reviewer, för de går ju inte in, de tar ju liksom siffrorna. Ja, men så är det. Och presenterar från väldigt många studier. De går ju inte in i forskarna i sig tittar ju på studierna så det är bra metoder och allting, men de presenterar ju inte det i sin review, utan där är det bara här är den samlade datan, resultatet säger så här. Mm, precis. Där 200 milligram till 800 milligram per dag kan förbättra endurance performance. Oh. Ja. Och det här är GTE. Och ja. GTE var väl green tea extraction. Ja. Precis. Så då har vi liksom 200 till 800 milligram grönt te extrakt. Ska vi låta den här vara lite öppen liksom, så kan ju den här vara, alltså, man kan ju faktiskt googla grönt te extrakt. Mm. För att det är, som sagt, det innehåller mycket mer på Google. Är det så? Ja, först var det grönt te farligt. Sen var det grönt te... kapslar och grönt te biverkningar. Ja, det där är ju fantastiskt. Ja. Grönt te-extrakt, det verkar finnas här. Ja, kolla, till och med Goodie har skrivit om det. Eller ja, grönt te-extrakt. Aftonbladet har skrivit om det. Nej, men det kan ju det leverskador. Ja. Okej då. Herregud. Helt magiskt. Det är tillskott nummer 2 då. Grönt te-extrakt. 200-800 milligram milligram per kilo kroppsvikt. Och det blir ju rätt mycket ändå. Alltså, du väger 70 pannor. Mm. Det är 14 gram. Mm. Ja, det är rätt mycket faktiskt. Ja, i minimidos. Ja, det är kanske det man har i sån här teskopa. Jag vet inte riktigt. Jag dricker inte själv te. Nej, det är det inte. Eller... nu var du väldigt säker där. Jag vet inte hur mycket det är. Jo, men jag dricker te liksom. Men jag kan inte... alltså, i och för sig, alltså, det är du på ifall man tänker hela löven liksom. I don't know. Fan, väger den på sig? Hur långt ditt snöre och väger en påse. Jag vill rekommendera lyssnarna liksom, att dricka ett kaffe liksom, och ta koffein. Men det här grönt te tycker jag verkar spännande. Men jag vet inte fast nu jag ska kunna agera på det. Nej, men det är väl lite så. Det fanns faktiskt i den här reviewen att man skulle kunna mixa grönt te, extrakt och koffein. Alltså ta de här together. Mm. Och det kan ju kanske vara en idé då.
Ja, alltså jag hade två koppar kanske. En med te och en med kaffe. Det är ju... kanske är godare. Eller så, ni kan ju gå crazy liksom. Så här, ta två tepåsar i kaffe liksom. Ja, det är okej då. Vet du vad, vi går in i nummer tre. Ja. Ska vi prata lite om L-carnitin, den här lilla budbären som flyttar fettsyror? Ja. Ja, det här är ju litet, vad ska vi kalla det? En aminosyra-ish. Ja, men det är det ju. Ja, det är en aminosyra som är vänstervriden. Så det finns R och L-carnitin. L-carnitin är den enda varianten som är biologiskt aktiv. Mm. Finns R-carnitin med, men den är liksom, den finns, men den omsätts inte. Alltså den har ingen effekt direkt. Nej, precis. Så det man pratar om är L-carnitin. Så L står för left, och det är hur dess struktur är vriden. Mm. Spelar absolut ingen roll. Nej. Dess uppgift är helt enkelt att flytta fettsyror från cytosolen, alltså den här flytande vätskan i en cell. Flytta det därifrån, för där finns fettsyror. Och så flytta det in i mitokondrien, som är själva energi- eller förbränningskammaren i cellen. Mm. Så L-carnitin är helt enkelt transportören där. Den puttar in det i mitokondrien så det kan bli energi utav det. Och den här transporten då kan ju vara ett begränsande steg, i alla fall när du går upp och tar i ordentligt. Så därför har man då hypotetiserat att lite tillskott av det här kanske kan funka. Och kollar man i studierna så är det väl lite så här, det finns ganska många studier på möss, och det fanns 3 studier på människor. 2 visar positiva effekter, 1 visar negativ effekt. Och de som visar positivt, det är inte jättemånga deltagare. Nej, det är runt 10 personer i varje studie. Ja. Behöver inte vara dåligt om det är riktigt stora skillnader. Nej. Kontentan av L-carnitin som supplementering är... kanske. Ja, extremt kanske. Alltså, i vanliga fall så kroppen tillverkar L-carnitin själv. Det är inga bekymmer. Den hinner alltid med att göra det här. Förutom möjligtvis i väldiga högvolymsperioder. Mm. Säg att du är i ett block där du kör 20 timmars träningsveckor. Eller att du helt enkelt är 30. Jag vet inte, när du är i princip konstant nedtränad. Säg träningsläger. Mm. Under träningsläger eventuellt. Där skulle kanske 2-4 gram carnitin varje dag vara fördelaktigt. Och då tänker jag lite grann, alltså, om man är i de här extremt högvolymspassen, eller som sa veckorna, så ser man ju till att man har en kaloribalans överlag. Mm. Och då hade jag rekommenderat att kanske liksom stöta till med allt från snabba kolhydrater efter träningspassen, proteinpulver, och då får du i dig aminosyror. Jaja. Så du kanske egentligen, till exempel vid hög volym, så har ju glutamin en effekt för att hjälpa dig hålla dig fortfarande frisk. Mm. Bibehålla immunförsvar, precis. Har vi också en artikel om? Ja, så att jag skulle nästan säga liksom, för L-carnitinets effekt så behöver man tänka på den, tror vi, rent praktiskt. Nej. Nej. Ja, det... Spännande, men... Ja. Utav alla de här 3 så är det liksom, nu går vi neråt i typ, det här har evidens. Ja, precis. Fin, awesome. Grönt teextrakt, ja, men fortfarande bra. Carnitin, ja, gränsfall. Ja. Och sen går vi vidare och gissar vad som händer med resten. Ja, vi gör så. Vi går faktiskt ner för carnitinet och sätter vi en stor parentes på. Ja. Kan ha, men praktisk relevans, nej. Nej. Oj, nu så. Och så går vi ner till tillskotten, och där säger vi att du skiter i dem. Ja, faktiskt. I alla fall, det är mest för att det inte är undersökt. Capsaicin till exempel, som är ett av de här tillskotten. Mm. Det är ju det som finns i chili. Ja. Precis. Starka kryddor, det är ju liksom det som gör att det bränner dig på tungan och det smakar hett och du börjar svettas och startar en termogen effekt. Mm. Så det kan ju absolut göra att du får igång förbränningen lite. Finns inte det i väldigt många fettförbränningar också? Capsaicin och koffein liksom, det brukar vara en liten... Så börjar du så här svettas och du blir varm och du känner att oh fan, nu trycks fettet ut genom huden här. Nu hör jag Anna Skipper framför dig, Tös. Krydda maten så går det ner i vikt. Jag hörde att Skipper var ett taget namn förresten. Ja. Det var någon som sa det på SM. Ja, som sa det på SM att Skipper var det en familj som hette, och Anna då, hon var faktiskt mejlade om och frågade om hon fick ta det artistnamnet helt enkelt då. Mm. Så att ni som vet detta, eller kanske inte mer kompisar med henne, om det inte är så, förlåt, men annars, ja, det var lätt smart. Vi hörde en kille som sa. Vi hörde en kille. I heard a guy. Nej, men om man tittar på så här, alltså, öka fettförbränningen med hjälp av kosttillskott, ja, alltså sagt, koffein och grönt te, men det verkar finnas en del understöd forskning kring det. Mm. Och en hel del grönt te, om vi ska heter konkretisera det lite grann. Förutom, nej. Nej. Men ska man öka sin fettförbränning om man liksom, om vi ska ge något tips för det istället? Mm. Vi kan inte säga att de ska helt enkelt gå och läsa massa gamla artiklar, så ja, train low. Ja,
Den är ju den är mest uppenbara. Att träna utan energi för att bli bättre, lära kroppen att använda fett som bränsle. Precis. Train low, men gör det smart. Alltså helt enkelt, kör fasta pass när det är en pass som ska vara till exempel för att fylla ut eller skapa liksom en större veckovolym. Kör dem inte på långa, tuffa nyckelpass när du samtidigt ska ha kanske intervaller en eller två dagar senare. För du riskerar att både vara trött och inte liksom lyckas få hela intensiteten i programmet liksom, tillgodosett. Men det är en stor puck. Överlag, kontinuitet. Ja. Kontinuitet ökar fettförbränningen, för att successivt så blir det lite bättre och effektivare. Allt från kapillarisering, alltså öka blodnätverk, fler mitokondrier, effektivare mitokondrier och så vidare och så vidare. Vad har vi mer? Det är väl egentligen de två som är stora. Att du tränar överlag. Alltså idrottare är bättre på att använda fett som bränsle än motionärer eller sedativa, alltså soffligare. Jag har ju varit inne lite grann på att liksom, du kan inte undvika att bli ganska så bra fettförbrännare. Nej, om du tränar. Nej, det går inte. För att du kan inte energikompensera. Så på automatik så kommer kroppen att vara ganska så duktig på det över tid. Sen finns det ju typ styrketräning. Nu börjar vi gå här lite mot hösten. Just det. Styrketräning i sig, skitbra. Lägger på sig lite mer muskelmassa. Muskelmassa är ett kilo som kostar mer energi att ha. Alltså fett kostar ingen energi bara runt på. I princip. Det är liksom, det väger ju. Ja, det väger ju ett kilo, men det är ganska irrelevant. Ja, det är sant. Men ett kilo muskelmassa, det är ändå en aktiv massa som faktiskt får blod, den bränner, liksom, den fungerar. Den kostar mer energi att ha. Ja, på två sätt egentligen. Framförallt gör den ju förmodligen att du rör på dig mer. Där har vi det. Just det är liksom att muskelmassan gör att du faktiskt tar medvetna val. Det kan jag faktiskt flika in med. När jag vägde lite mer, alltså 9500, Man tar faktiskt beslut att, men det är skönt med hiss. Som man inte gör när man väger lite mindre. Och har framförallt en kontinuitet i träningen överlag. Då tänker man, fan, hissen är så långsam, jag spurtar upp liksom. Eller liksom tar ett par stora kliv och sen är det klart. Ja, men som när man kommer tillbaka springande från ett långpass. Och man har sprungit sig 2 mil. Ja. Och så kommer man hem och så bara, ska ta hissen? Nej, jag går för trapporna, jag är ändå igång. Ja, men precis. Alltså det är så lätt att springa upp för de här 6-7 trapporna då. Ja, eller ja. Så ska vi summera. Lätt summering. Koffein. Ja. 3-6 mg per kilo kroppsvikt. Vilket innebär 3-6 koppar. Ja, i princip 3-6 koppar kaffe. Eller i någon form av tillskott, piller, you name it. Men koffein ska i. Ja. Om det vill att det ska fungera. Grön teextrakt. 200-800 mg per kilo kroppsvikt. Och där är vi då på, vad är det, 14-50 gram i princip. Och detta då under ett dygn inför start på tävling eller träning. Så under 24 timmar inför. Och eventuellt då 2-4 gram karnitin varje dag under högvolymsperioder. Men den är vi väldigt, så här, väldigt eventuellt till. Ja, alltså verkligen. Alltså, det är människor som tränar mycket. De har en bra fokus på kosten. Alltså allra flesta fall. Och där kanske man ska tänka lite mer. Alltså jag hade rekommenderat mer kanske proteinpulver. För att få liksom hela spektrat utav liksom aminosyror. Så att en stor parentes på den. Men koffein och grön te, absolut. Absolut. Lek med det, ha kul. Latcha runt och rör lite på dig. Så... Ja, låt fettet flyta, eller vad skrev du i artikeln? Låt fettet svettas. Just det, ja. Kör hårt och låt fettet svettas. Ja, visst. Och för att göra en liten bubblare till nästa vecka. Vad ska vi prata om då? Kommer du ihåg det? Ja, antingen kör vi Lidingö-loppet då. Eller så kör vi din variant där. Som är... Ska vi säga det? Eller ska vi låta det vara en sån här... Ja, vi vet ju inte vilken vi ska ta nästa vecka än. När är Lidingö-loppet? Det är ganska snart faktiskt. Ja, nu idag så är det den 29 augusti. Ja, vi har typ den dag innan. Ja, men vi håller på att buffra nu. Och det är typ 23 september och sånt som Lidingö går, va? Ja, men då hinner vi köra min artikel här innan dess. Ja. För att jag har nämligen gått in lite grann på djupet hur du faktiskt kan prestera som vegan utan problem. Och lite grann vad du ska kanske hålla utkik efter. Alltså du helt enkelt inte får att du fortfarande kan beställa som vegan, för att kontentan är att det går alldeles utmärkt. Men mer om det nästa vecka, för jag ska inte säga någon slutsats redan, det vore tråkigt.
Så vi kör veganvarianten. Och detta är ju lite för att vi är ju Umara i bakgrunden. Eller vi driver ju även ett företag Umara som jobbar mycket med veganpassade produkter. Så det är lite, det är än en gång lite egoistiskt, men det är ett kul område. Ja, och sen så jag tränar ju människor som är veganer. Och då innebär det att jag måste ju förstå lite grann vilka brister som kan komma upp. Liksom. Allt från B12 till järn och kreatin. Liksom. Vad kan hända i en kropp som tränar mycket och är vegan? Och då blir det nyfikenhet att jag skriver en artikel på det. För att verkligen lära mig på djupet. Vad finns det för begränsande mekanismer? Mm. Om det finns, så kan man säga. Så till nästa vecka, håll ut, så hörs vi då. Har du några frågor, ställ dem i artikeln, i kommentarerna. Presteramera.com/fettförbränning heter väl artikeln. Ställ frågor och sprid oss om du tyckte det här var intressant. Ja, absolut. Så tack så mycket. Ha det gott allihopa. Vinky vink.